God morgon på er och välkomna till en tisdag i mitt liv. Tjoho! Och hjälp, klockan är 10. Jag vaknade nyss. Alltså, jag bara klickade på snooze, snooze, snooze. Oh. Det första jag ska göra idag, det är att jag ska till tandläkaren. Jag är så rädd. Alltså, jag minns inte sist jag var hos tandläkaren. Jag vet inte om det var typ 3 år sedan. Eller någonting. För att jag vet inte, det blev någonting med att när jag flyttade så jag tror inte att jag blev inskriven här. Så att jag har liksom inte fått någon så här: hey, come on over here. Liksom. Men nu ska jag i alla fall dit idag. And I'm really nervous. Alltså, jag har inte varit själv hos tandläkaren någon gång. Alltså, jag menar, I love being a social mess. Men det var många år sedan som sagt jag var där, vad jag minns. Jag är nervös för att, alltså jag vet inte liksom så här, kommer mina tänder se bra ut? Alltså jag vet liksom inte, för att jag har alltid haft bra tänder liksom så här. Det har de alltid sagt, åh du har fina tänder, jag bara tack, hej då. Liksom så här. Men när man har haft en lång period med rejäl psykisk ohälsa och depression så har ju inte mina tänder varit mitt största prio, så att säga. Så att det har slarvats. Och det är ett under om jag har fina tänder idag. Då är de unbreakable, alltså på riktigt. Och sen i och med att jag är ett nervrak så tycker jag att det är läskigt att säga, jag har aldrig varit i den byggnaden, vart ska jag gå in? Det är en pandemi. Jag måste ta med mig ett munskydd. Jag har ett rosa. Fint. Men det kommer gå jättebra. Det är lika bra att få det avstökat. Det är bra att göra nya saker. förresten, alltså jag måste tipsa om den här. Alltså den är helt magisk. Alltså ni vet nu inför sommaren, då kanske man inte vill ha en tung parfym på sig. Så detta är liksom en fragrance mist. Och alltså, den luktar. Alltså helt otroligt. Alltså det är verkligen bara att peppra på liksom. Den luktar så somrigt. Så jag kan ta länken i beskrivningen. Alltså jag vet inte vad den luktar. Island Coconut and Raspberry Sorbet. Ska vi kolla? Har ni mat? Ja, men ni har ju det, för jag vaknade mitt i natten och så gav jag er mat. Okej. Okay. Bra liksom att ta en energidryck när jag ska till tandläkaren. Det är ju faktiskt lite lustigt. Så badass. Ha, jag ska börja dagen med lite piller. Ta, alltså kolla på det här. Det är ett himla oväsen, men det är för att alltså det håller på att byggs. Och så här, och jag har öppet fönster lite grann för att alltså det är så himla varmt. Men jag tänker att jag ska använda den här idag. Det är en tinted moisturizer ifrån Estelle Phil. Jag tänker för det är så himla varmt, så då kan jag inte ha något så här tunt på ansiktet. Japp, den var på riktigt varm. Jag måste nog flytta mitt smink. Perfekt. Idag också. Jag ska ombesikta min bil, eller vad det heter. För jag besiktade den förra veckan. Men då fick jag ett nedslag på dimljuset höger fram som var bländande. Så då har jag behövt fixa det. Och nu måste jag åka och visa att jag har fixat det, grabbar. Ja, nej. Och det är inte så kul, för det kostar ju en extra avgift liksom. Som man gärna inte vill betala. Men det måste man göra ändå, för det är dyrt att ha bil. Så jag har liksom börjat fixa det inom en månad, för annars blir min bil liksom att jag inte får köra den. Perfekt. Nu måste jag tänka. Och hjälp, jag har bråttom, hörni. Vad bra. Nej, hörni, jag hinner inte prata.
jag är på väg, alltså kärna, jag är så stressad. Alltså jag kan inte hålla tiden längre, jag fattar inte vad som har hänt. Eller jo, det kan jag ju, men alltså nu idag var det, idag gick det inte bra. Jag skulle inte ha snosat. Okej, nu kommer en gupp här. Ett gupp menar jag. Så. Jag ska vara där om 10. Jag måste parkera bilen och jag måste. Och så är jag nervös. Så vet jag inte vart jag ska. Det här går great. I feel so confident. Alltså nej. Min bil är full med pollen. Pollen liksom pulver typ. Och jag har glömt att ta pollen, eller vad heter det, pollenmedicin. Jag är ju pollenallergiker. Alltså det är så mycket just nu. Det är så mycket. Och så måste jag hämta ett paket sen. Och varför kör ni så långsamt? Så är det varmt också. Det är så roligt. Nej men hörni, vi hörs efter efter jag är klar hos tandläkaren. Så hoppas vi att det går bra. Sådär då allesammans. Jag är nu klar. Klockan är ja, 10:15. Och mina tänder var ju jättefina tydligen. Jag förstår inte hur. Men ja. Lite tandsten som de tog bort. Det kändes dock riktigt obehagligt när de tog bort tandsten. Men ja, det var det. Det var inget farligt. Som alltid, att man nojar upp sig för ingen anledning egentligen. Men då vet jag det till nästa gång. It's not a problem. Men jag hämtade ut ett paket. Vad kan det här vara? Jag vet inte. Jag tror det är ett pressigt skick. Jag trodde, eller såhär, jag tänkte såhär att ja men det kommer väl ta ett tag, tänkte jag. Så kan jag besikta bilen efter. Men klockan är bara, ja som sagt, 10:15. Så att jag får åka hem helt enkelt. Och det är så varmt ute. Alltså nej. Alltså wow. Nu ska jag stänga av parkeringen. Nu är frågan hur jag ska ta mig ut ur det här himla parkeringshuset. Ja. Vi provar och ser. Jag vill inte råka typ köra in någon för att jag ut. För att jag kör fel. Ja, då kommer man hem och dricker upp sin energidryck som man inte har dricker upp. Eftersom alla har varit hos tandläkaren. Such a rebel. Such a rebel. Nej men det där kändes så skitskönt att det gick bra. Alltså såhär, det är alltid så att jag nojar upp mig. Och jag har så ångest, jag tycker det är jobbigt, det är läskigt, nytt. Men det är så skönt när man sen kommer ut därifrån och bara, nej det var väl inte så farligt. Då behöver jag inte noja upp mig till nästa gång helt enkelt. Och jag har fina tänder, hur det nu har gått till. I don't know, thank you God. Alltså det är så fint väder, jag hade så gärna velat typ ligga och sola. Äta lättsaltade chips. Alltså, det är det som är nackdelen när man har en lägenhet. Att man kan inte bara gå ut på trädgården och lägga sig och sola liksom som när jag bodde hemma. Det är smart. Hej Kallis! Hej Kallis! Nej, mina tänder är så fina så. Och det är ju ett under. Vad har jag gjort för att förtjäna det? Vad har jag gjort för att förtjäna det, sa jag. Jag kommer fallera typ som mina gjort. Ja. Skit på tänder. Samtidigt typ i... Vad kan jag säga? Ja. Alltså det är så fint väder ute. Har de skrapat med såhär... De har tagit bort tandsten. Ja, precis. Det gör det, var lite obehagligt tyckte jag. Ja, det kan ila lite. Ja, men det... Och så började jag blöda lite sånt. Det är från NYX Professional Makeup. How sweet of them. Vad kan det vara? Vad ska vi göra idag? Alltså det är så varmt ute. Liquid lipsticks in every color. Wow. De är fina. Tack så mycket. I alla fall. I alla fall. Och så fin. Body dance now. Nej, nu vill han inte mer. Ska vi åka till dina föräldrar? Ska vi det, Kasper? Ja, men jag menar, vad ska vi annars göra? Vi kan ju bara chilla ute, det är ju... Alltså antingen chilla här i en lägenhet eller chilla hos dina föräldrar ute i solen.
Kyla kant. Kyla kallt. Kant. Kant, vad är det? Kyla kant. Mm. Vad är det? Kyla kant. Jag har aldrig hört talas om. Hammarby vann cup. Är det cup? Cupmästare. De blev cupmästare. Det var första gången jag såg Carl gråta på FaceTime. Mm. Fast det var inte helt gråta, det var bara lite tårar i ögonen. Eller kom, rann det något? Ja. Gjorde det? Ja. Oj. På vägen till Karlsföräldrar så är det en mack. Alltså den mjukglassen, den är gigantisk. Alltså den är gigantisk. Och den är så himla god. Jag vet inte. Efter att jag har besiktat bilen, vilket är om 40 minuter, så ska vi åka till Karls föräldrar. Cause we got nothing better to do. Så jag har bytt om till en klänning. Har packat lite. Packat med en bikini och så. Men, hjälp, nu laddar han där. Aj! Men det tänkte visa var vår nya tv. This one, the frame. Karls föräldrars tv hade gått sönder, så då köpte de våran gamla och så köpte vi den här. Vi måste visa den coola. Nu ska vi se. Voila! It looks like a painting. Och vi fick upp den på väggen, vilket vi ville med en förra, men det blev aldrig av. Och så ni ser här, det är liksom bara en enda sladd, så det ser ju så klint ut. Är du nöjd? Du är nöjd. Det är liksom sånt grabbar tycker är kul. Elektronik. Det var ju därför du prackade på att vi skulle köpa den här Sonos högtalaren. Men det blev faktiskt jättebra. Den är jättebra. Då drar vi igen. Jag fick ju då nedslag på det där med dimljuset. Det var bländande. Jag vet inte hur den har blivit där bländande. Jag vet inte om det var fabriksinställt från början. I och med att jag har en rätt ny bil. Jag vet inte. Men jag var i alla fall på Skoda här igår. Så att de kollade på det och fixade det. Och de var så snälla och gjorde det gratis. Det tackar man för. Så att nu hoppas jag att bilen går igenom. Det känns jättekonstigt. Tänk värsta så går den inte igenom. Oj, vänta, vad händer här nu? Får man inte köra här eller? Nu var det avstängt där. Så nu vet jag inte. Jag kan ju inte stå. Nu måste jag köra och köra runt. Ja. Jag blir så trött. Nu måste jag ta fram en GPS här. Klockan är 2 och min bil gick igenom besiktningen. Så det är jätteskönt att det är avklarat nu. Jag plockar även upp Carl och grabbarna. Och så har vi nu åkt till hans föräldrar. Och sen så på vägen så köpte vi med oss varsin caesarsallad. Vi köpte lite popcorn och sen varsin dricka. Jag tog en festis. Carl tog en clean drink. Och tanken är att vi ska sola lite. För att det är så nice. Det blåser lite, men grejen är att här på deras baksida så är det liksom illa. Så att det blåser inte lika mycket här helt enkelt. Alltså det här har jag längtat efter. Alltså hur härligt att bara lägga sig ner här och typ sätta på en podd. Och så har vi katterna som lever livet. Trassla in sig lite granna. Många som skulle ha glass. Grejer. Nej, inte glass, men det var det bara jag som ville ha. Alltså så gott. Vill du hålla den? Oj, oj, oj. Fast hon var inte så bra på att snurra den då. Strösslet. Okej, vänta, jag vill ha lite.
Mjukglas. Det är något speciellt. Vill du ha någon annan sås eller ska vi... Nej, vi köper en dricka. Det ilar mina tänder så jag var hos tandläkaren. Mm, men det gör alltså någon... Det fattar man. Vilket är oerhört kränkande. Nu i och med att... Alltså typ alla reality... Eller säger man, program är slut och sådär... Så har vi typ inte så mycket att kolla på. Vi följer inte så mycket serier och så just nu heller. Så då har vi satt igång nu Marvel. Visst är det Marvel? Jag är så dålig på sånt där. Men ja, den vi såg nu var den första i den kronologiska ordningen. Och det var Captain America. Och alltså, jag tror ni ser på mig. Alltså, jag är så trött. Jag är så trött. Man blir så otroligt trött över att vara ute i solen alltså. Men hörni, ta supergärna och gilla den här videon om ni tycker om mina vloggar. Och vill se mer utav sånt. Annars så får ni prenumerera så ni inte missar när jag lägger upp något nytt. Så får ni ha det så jättebra. Tills vi hörs nästa gång. Hejdå!